hej och välkomna till den här nya skivan Kurt Olofssons ännu större hittar. De gamla vanliga hittarna, den bästa hittar, de var ju en sån otrolig succé. Jag tror aldrig det har sålt några sådana skivor hela någon. Hej, det har ni. Ja, det har väl ingen betydelse vad det är. Ja, jag kommer ihåg att ni hade en skiva, en tävling på förra skivan. Och den har vi faktiskt, Arne, fått ett svar på. Den första gången som vi någonsin har fått ett riktigt svar på en skiva. Ge mig kuvertet så ska vi se vem det var som hade öppnat det. Jag hörde ju redan varit upp. Han heter Niklas Karlsson från Tostared. Han har vunnit och rätt svar som han har kommit fram till. Ja, det var hagel. Ja, det är kanon. Det enda gången i detta historien som vi har fått ett rätt svar någon gång. Det var kul, då har du vunnit en sån här skiva kan vi säga, Niklas. Ja, nu blir det ingen ny tävling den här gången på denna skivan. För att ja, det blir så himla krångligt. Jag kan inte komma på någon tävling heller. Och så vet jag inte vad ni ska skicka hem. För det var inte... Ja, men han Karlsson då? Hur fick han in brev? Det har väl inte du. Det spelar väl ingen roll hur han får in sina svar. Men du kan väl inte skicka något till en skiva? Vad ska du dra hem med det? Vi hoppar över tävlingen, ni får tävla bäst ni vill allihopa om ni vill vara med. Eller skicka inget till oss, för vi finns inte där ni tror att vi är. Ja, då är det dags för den första låten som jag sjunger på den här skivan. Och den ska vi dra igång nu, tänkte jag. Ja, men vilken låt är det då? Det spelar väl ingen roll, de kan väl läsa, det står på skivan. Oj, oj.